Nu ska vi köra tre nitar. Här, ettan, tvåan och tian. Ska vi köra alla 10 bultarna? Då kör vi.
Så då har vi mixat det nu. För första gången nu så kan vi trycka, då så trycker jag ut här nu då. Så kanske jag kan trycka ut lite till. Då sätter vi upp den. Då har vi alltså bytt till två komponent. Jag har flyttat banan en millimeter från den föregående testen. Då ska vi köra. Första kan det vara lite svårt. Har vi flyttat den en millimeter till höger. Det var lite för mycket framtryckt.